det där känns farligt. Nej, dit går vi. Är alla med på det? Okej, sätt oss i den här vagnen. Och sen bestämmer vi. Möte, vagnsmöte. Vad gör vi? Vi har en AK. Vi är fem personer. Vem är AK? Vi alla har vapen. Alla har crossbow och nailgun. Det är ett vapen. Eller? Ja. Ja, men då är det ju fem vapen mot ett vapen. Så ja. Då är det ju bara att köra. Okej. Du ska ha skott lite. Jag ser dem uppe i basen, de står runt fem på oss. Retreat! Abort, abort! Är ni redo? Okej, ett, två, tre! Hit om två gånger, tre gånger! Hit om tre gånger! Han står på taket också. Vi alla måste sluta nu, vi alla måste sluta. En till, en till, en till! Död! Är vi redo? De står på taket, de kommer pika upp från taket. Luta och spring, luta och spring, luta och spring! Varför funkar det här för att jag får panik? Varför funkar det här? Han ska spela som ett lag! Alltså grabbar,